Frans Kylander lämnar sitt skomakeri för sitt landställe lördagen den 4 oktober 1834 och lät sin gesäll Carl Gustav Lövgren passa trangrytan med hudar och garvning av skinn till skorna. Men det skulle han aldrig ha gjort. För grytan, den kokade över och elden spred sig med rasande fart i den täta bebyggelsen och den starka vinden gjorde förstås sitt till. Lövgren sprang barfota till kyrkan och ringde i klockan. Men alla försök att stoppa den röda hanen var förgäves och på morgonen efter låg i stort sett hela Vänersborg i rykande ruiner. Här ser vi branden på en detaljrik tavla signerad Axel Wilhelm Ehrengranat. Man berättar om ett dån och ett ljussken på himlen som syns från långt håll. Och till alla de närmare 2400 personer som blev hemlösa fick man upprätta en tältstad och inhysning i hus utanför stan inför den stundande vintern. Den stora branden 1834 delade Vänersborg till ett före och ett efter. Det gamla och det nya. Det blev ett skifte från det gamla 1700-talet till den nya ämbetsmannastaden. Och den nya staden, den planlades av Nils Eriksson och brandsäkerheten stod förstås i första rummet. Därav de breda brandgatorna och den så kallade kulturaxeln i öst-västlig riktning. Vänersborg fick också ett rejält uppsving i och med sjöfarten där Göta kanal blev en av 1800-talets viktigaste sjötransportleder med slussförbindelsen mellan Vänern och Västerhavet vid Göteborg. Upp till 10 000 fartyg per år passerade här. De kunde ligga i dubbla led ut med hamnen. Det byggdes skepp och det exporterades havre som inköps av bönderna runt omkring. Mycket av exporten gick till England och vinsterna kunde uppgå till mångmiljonbelopp i dagens penningvärde. Ja, Vänersborg blev en vacker, färgrik och representativ länsstad med tvåvåningshus och ett regemente. En välbärgad, trygg småstad som Birger Sjöberg skaldade om i Lilla Paris. Ja, det behövs aldrig så lite som en tändande gnista i historiens nyckfulla vingslag. Och hur gick det då för skomakargesällen Lövgren? Han fängslades förstås, men han dog redan före domen utföll. Strafftiden skulle ju ändå aldrig kunna motsvara katastrofen som för många innebar en ekonomisk ruin. Och skomakaren då? Han flyttade till annan ort. Och sällan har väl ordspråket passat bättre än denna gång i Vänersborg om inte Frans Kylander åkte sitt landställe den där lördagen. Skomakare, bliv vid din läst!